Då var det Indians tur att få svara på lite frågor. Och här står jag med Stefan Nordström. Stämmer det? Ja, trevligt. Jag tänkte fråga dig, Stefan. Vad känner du om upplägget här på MC-mässan på Friends Arena? Tycker du fördelar, nackdelar? Jag tycker det känns bra. Jag menar, tillgängligheten hit är ju bra. Det är enkelt att ta sig hit. Det är ett nytt drag. Jag har inte fått besöka antalet sedan igår än, så jag vet inte hur många vi hade exakt som besökare. Men det kändes bra. Det var bra tryck i monten. Vi har tecknat en hel del kontrakt och intresset känns stort. Så det, jag tycker det känns positivt. Trevligt. Och ja, ni har ju er stora nyhet som du nu sitter på. FTR-tonhörnan. Ja, det är en stor nyhet. Det är verkligen glädjande att komma en sån nyhet. Det här är Europacykeln. Den här cykeln är ju fullt utvecklad och framtagen för Europa enbart. Ja. Tanken var ju egentligen bara att lansera i Europa. Nu fick ju jänkarna smakna också, men det är Europacykel och det liksom känns verkligen superintressant. Det, är ju, det här kommer ju utav racing. Det kommer ju att två års succé egentligen utav racingen, flat track racing i USA. Och folk såg våran racermaskin i Amerika på racerbanorna och sa att en sån vill vi ha på gatan. Ja. Och då innan jag gjort det, så det är ju, det tycker jag är riktigt häftigt. Ja, men det är ju den här född på racerbanan, utvecklat på gatan. Ja visst, det är ju lite sådär liksom att motorcyklar utvecklas oftast från racingen för att sedan hamna på gatan. Liksom. Ja, och det känns ju som att där har ju Indian tagit fasta på det här också. Verkligen, verkligen. Men det är lite utanför boxen. Det är inte, den Indian som Indian-kunden kanske har förväntat sig, men för våra marknader i Europa så känns det verkligen superintressant. Ja. På tal om racing, har ni någon racing-satsning nu när ni ändå kommer ut med en flat track-cykel och sådär? Vi kör ju racingen i USA, sen är vi också både delaktig och sponsor i VTR-serien här i Europa också. Ja. Så, och även hooligan-racingen, då har vi ju Alexander Malmfalk, Ken Falkman som kör racingen, hooligan driver racingen i Sverige, hooligan-racingen då. Mm. Det växer ju, det är ju en ganska enkel sport som många attraheras av. Så det är kul. Det här blir ett steg till i den riktningen då. Nu kör vi mycket med scoutsikter och scoutmaskiner där, men racingen utvecklar, racingen framhäver och det lockar ju fler också motorcyklister till cyklismen. Det är trevligt. Right. Då har jag nog så mycket mer frågor att ställa till dig, mer än att jag tänkte höra med dig om finns det några nyheter på gång som ni inte har svallat på något? Det finns det. Ja, vi kommer lansera en nyhet idag. Okay. Som inte blir lanseringen här, men det kommer en nyhet idag. Sen har vi mycket på gång. Okej. Okay. Jag ska inte säga mer än så, men det händer mycket inom Indien, det kan jag garantera. Ja, vad roligt. Ja.